ska vi till USA. Det är ju pågående valrörelse. Hillary Clinton höll i natt sitt första tal som presidentkandidat för Demokraterna. Mm, och vi ska över till vår utsända i USA nu. Rolf Porseryd, god morgon eller god natt är det för dig, Rolf. Vad ska vi säga om Hillarys tal? Var ett vinnande tal? Lyckades hon ena kritikerna? Ja, det var framförallt ett tal som man kanske förväntade sig av Hillary Clinton. Inte i samma klass och kvalitet och känsla som president Obama eller för den delen presidentens fru Michelle. Men ett godkänt tal som var en hel del substans i framtidsfrågor, hur man ska lösa de stora och svåra frågorna i landet, parat med kritik av Donald Trump. Och hon rev ner applåder och stående ovationer gång på gång i det här mer än en timme långa talet. Rolf, hon pratade ju precis som du säger mycket om Donald Trump och att man då helst inte skulle vilja lita på honom att använda kärnvapen eftersom att man kan reta Donald Trump med en tweet. Lyckades hon få hem det här budskapet hos väljarna, tror du? Ja, det vet vi ju inte än. Det handlar om att hon ska nå ut till väljare som inte fanns inne i konventlokalen ikväll utan som sitter framför tv-apparaterna ute i landet. Det finns en misstro mot inte bara Donald Trump utan också mot Hillary Clinton, och det är det de måste jobba med nu, att få med sig väljarna som tvekar, som är osäkra. Vi får väl en opinionsundersökning ganska snabbt. Sannolikt kommer hon att lyfta igen och komma i fatt och kanske gå förbi Donald Trump något lite. Men jag tror att den här valkampen framöver kommer bli ett oerhört jämn ända in i mål i november, i första tisdagen i november. Tack så mycket för det, Rolf. Vi ska gå över till våra gäster borta vid bordet här. Vi har Elisabeth Frerå som har varit korrespondent i USA och Ebba Witt-Battström. Elisabeth, om vi börjar med dig. Jämför Demokraternas konvent och Republikanernas konvent. Det känns som två partier som glider isär och blir mer extrema i sina åsikter. Ja, de har så att säga flyttats ut mot ytterkanterna båda två på olika sätt. Demokraterna togs ju på sängen av kraften i Bernie Sanders rörelse. För ett år sedan var det ju helt otänkbart att en person som öppet kallar sig socialist skulle komma så långt. Men det gjorde han, och Hillary Clinton har tvingats lyssna på det och vridit partiet. Nu har man tagit en plattform som är mer progressiv än någonsin tidigare. Och på andra sidan så har vi republikanerna, också splittrade, som också tagit en plattform som är mer åt höger än någonsin tidigare. Inte för att Donald Trump egentligen är så himla konservativ, det är han inte. Han är mer som en gökunge som hoppat in i boet och puttat ut alla de andra och tagit över partiet. Han seglar i den här konservativa skutan nu. Mycket åt höger. Jag uppfattar Donald Trump som jättekonservativ, men är han mer radikal, tycker du? Eller? Nej, men han är nationalist, han är isolationist, han vill sätta USA framför allting annat. Men han i värdefrågor, abort och sådana här, han har ju tidigare varit demokrat. Mm. Han har inte grundmurade konservativa värderingar. Mm. Ebba, hur pass historiskt ser du det här valet som vi nu står inför i USA? Ja, det är absolut världshistoriskt, och om Hillary Clinton vinner så kommer ju det att förändra hela sättet att tänka politik på, där man också fullständigt normalt tar in kvinnorna och flickorna, alltså majoriteten av världens befolkning kommer plötsligt att finnas med också på agendan och när man talar. Man kommer inte kunna säga kvinnovinkeln mera, utan det kommer att vara hela, alltså det blir en enorm förändring. Medan Trump också står för en förändring genom att han lyfter in nätets människoförakt, kvinnohat, sänker ribban för vad man kan säga i det politiska samtalet och i retoriken. Så att det är verkligen två otroligt, alltså det är de absoluta motsatserna, nästan komplett. Mm. Parodiskt. Det finns ju ett utbrett hat mot Hillary Clinton i USA. Är det för att hon är kvinna? Är det så enkelt? Eller? Det är för att hon står för förändringen och för att hon är kvinna. Och det skiljer sig ju det hatet mot det hat som riktades mot Obama genom att man får de här sexuella anspelningarna. De är ju så att säga reserverade för kvinnor. Ingen sa ju till Obama: om du inte kan tillfredsställa din hustru, hur ska du kunna tillfredsställa Amerika? Så som han har sagt om Hillary. Alltså det är ju på nätporrnivå, så att säga.
Men det finns en likhet. Jag menar, ja. Det finns ju en helt legitim kritik mot båda två från de politiska motståndarna. Men det finns ju också det här nästan blinda hatet som är svårt att förklara. Vi såg det mot Obama. Man ifrågasatte om han var en riktig amerikan och så vidare. Och nu ser vi det mot Hillary. Och i Obamas fall fanns det ju tydliga rasistiska undertoner. Ja, ja. Och nu är det ju så att säga kvinnohat som ligger bakom. Och det spelar ju in naturligtvis. Elisabeth, du som har jobbat i USA. Vad är din uppfattning av så att säga, i det amerikanska samhället? Nu pratar vi om på presidentnivå. Men finns det här samma kvinnohat som du pratar om nu? Finns det också i så att säga, det vanliga samhället? Det finns väl över hela planeten skulle jag vilja säga. USA är inte annorlunda än Sverige eller något annat land. Det finns där hela tiden. Det har gått framåt. Det har gått långt framåt. Nu står en kvinna i den här positionen. Men det finns där hela tiden. Hur tror ni att Hillary Clinton kommer använda sig av det som vi precis pratar om nu? Kan hon liksom använda sig till det till en positiv fördel? Ja, hon gör ju det nu. Ja. Hon har ju jobbat för kvinnors rättigheter länge. Men hon har ju legat väldigt lågt med det och inte framhävt det på något sätt. Varför har hon gjort det? Varför har hon legat så lågt med det? Ja, men det, ju, ja, det ska ja, du svara på. Nej, men du tänker på förra gången hon försökte bli president. Då tonades ju det ner. Hon fick råd att tona ner det till Ja, därför att gruppen oroade vita män var så stor. Men den har krympt. Och också i och med Obamas år vid makten så har ju någonting hänt. Man har påbörjat en helt ny berättelse om vi i Amerika. Och det är ju det som är världens hopp helt enkelt. Att den berättelsen fortsätter. Är det rätt att spela på det kortet nu då? För nu så kör hon ju det ganska starkt. Särskilt i talet i natt så handlar det ju väldigt mycket om det. Ja, nej, men jag menar ju att hon har alltid satt kvinnor och flickor väldigt centralt. Geopolitisk säkerhetsfråga har hon ju talat om. Att det handlar om. Och då, det är ju bara att titta ut över planeten. I samhällen där det är på det viset att kvinnor och flickor inte alltså trycks ner, utnyttjas och så vidare. Det är inte stabila områden. Alltså fred och säkerhet och välstånd och mänskliga rättigheter, det är kopplat till kvinnor och flickor. Det har ju hon sa. Det sa hon ju redan 1995 i sitt historiska tal. Hon börjar bli fånga just kvinnorna. Kommer det lyckas, Elisabeth? Det är ju ingenting ovanligt att framgångsrika kvinnor spelar ner kön för att ta sig fram i männens värld. Det har vi ju sett. Och även Hillary får ju uppmaningar från Nancy Pelosi, till exempel minoritetsledaren i kongressen, om att hålla ner den här kvinnogrejen lite grann. Så att det är ju ingenting nytt. Men hon gör inte det den här gången. Och det är någonting nytt i amerikansk politik. Hon öppet trycker upp små rosa kort, kvinnokort och så vidare. Mm. Så att det har skett någonting viktigt, oavsett om hon vinner det här valet. Det finns ju en annan väldigt stark kvinna i sammanhanget. Jag pratar om Michelle Obama som ju trollband publiken där i Demokraternas konvent. Vad tror ni om 4 eller 8 år? Är det Michelle Obama som vi ser som presidentkandidat och kanske president? Det vore ju drömmen, tycker jag. Ja, det är ju många som skulle vilja se henne i den rollen, tror jag. Själv har hon sagt att hon inte är intresserad av att... För det ska man väl säga. Men det säger man ju alltid, så vi får se. Vad har hon som inte Hillary Clinton har? Hon har en karisma, hon har ju en närvaro, hon har en slags mänsklig, cool attityd som går hem hos människor. Elisabeth och Ebbe, tack så hemskt mycket.